Ja, Pavel Cibicki gjorde sin första U21-match för Sverige. Det slutade med ett härligt mål. Öppen kasse, bortre krysset. Du fick tid att sikta där också. Berätta, hur kändes det här? Jag fick lite tid att sikta, så det var otroligt skönt att sen komma in. Men det är framförallt jobbet innan målet. Där Pat har en löpning, spela in den och Carlos fortsätter anfallet och sen bara spelar man öppet mål och det var bara att lägga in den. Första halvlek kändes det som att det var ungefär en decimeter från att kunna chippa den över målvakten. Ja, han gör väl en bra räddning, men jag tycker jag får en dålig touch. Jag kommer för nära målvakten och försöker chippa, men får inte riktigt komma till under bollen riktigt och så tar målvakten den. Men som sagt, det var bara att köra. Jag visste att läget skulle komma i andra halvlek och det var bara att fortsätta jobba. Vad säger du om det här i stort då? 1-1 borta mot Kroatien, det är ju ett kanonresultat. Det är otroligt bra, speciellt vår defensiva jobb. Alla jobbar för varandra och det är vi för den här poängen, även om jag tycker ändå att vi har bra läge också, att vi ska egentligen vinna den här matchen. Men vi får med oss en poäng och det är vi absolut nöjda med. När deras kvittering kom kändes det ju riktigt surt. Men med tanke på hur det såg ut här kanske sista 5-10 minuterna så är nog båda lagen ganska nöjda med kryss kanske. Ja, det är de. Det är klart, det är 1-1 rätt sent. Så ingen vågar öppna upp sig riktigt ordentligt för att man vill inte förlora. En poäng är alltid en poäng. Så det är klart, man blev lite försiktigare i slutet. Men som sagt, det är tråkigt att vi inte får med oss 3 poäng. Men en poäng är absolut godkänd. Slutkörda var ni här nu i slutminuterna? Ja, vi var riktigt trötta. Det är som sagt, alla jobbar för varandra. Alla gör ett bra defensivt jobb. Och då kräver det att lägga ner så mycket energi som vi gör. Och det är klart att man blir trött i slutet. Det är normalt. Det är ganska gött att spela för Sverige istället för Polen också, eller hur? Ja, det är kul. Stort grattis. Tack, bra tack. Debut.